så jag med Ljungskiles Linus Tornblad efter 3-3 mot Trollhättan i derbyt. Vad kan du säga matchen? Bra match, händelserik match. Det är inte ofta det blir 6 mål här. Vi vet att Trollhättan är svårare att göra mål på, så att det är en styrka att vi har 3 mål, men ja, vi måste kunna hålla ifrån en sån här match. Ni släpper in ett tungt mål här i slutet. Mm. Hur upplever du det? Nej, jag vet inte, jag satt på bänken då, men det är... Nej, alltså vi måste bara spela mer liksom, alltså smartare i slutet. Lägga ner den, ha alla i försvaret och bara få med bollen liksom, så att det är tungt. 2 mål från din sida då, vad kan du säga om dina egna insats? Nej, bra. Speciellt första halvlek. Fick en del boll och kom rätt till löpningar och sådär. Sen i andra halvlek är det ju sjukt mycket försvar, så att lite missnöjd med den. Men ja, gör man 2 mål får man ändå vara nöjd. 7 matcher kvar här, ni har fortfarande chans på kvalplatsen. Hur ser du på fortsättningen? Nej, det är jämnt. Alltså Falkenberg ligger just nu som favoriter, men alla har tuffa matcher kvar. Så att det är ändå 21 poäng att spela om, så att det är bara att gasa.